Sofia och Anna Simic så här långt. Och då säger vi välkommen till Stefan Holm igen. Du har en gäst på innebandy. De individuella grenarna så får man ju, blir man ju diskvalificerad vid första tjuvstarten i mångkamp. Är det tillåtet med en tjuvstart, men från och med nu är alla satta under varning. Så ytterligare en tjuvstart betyder diskvalificering för den som i så fall rycker för tidigt. No changes. European record holder, Sebastian Bayer. He goes down into ninth overall and therefore will not make the final tomorrow.